Startbilen rullar för start till lopp 4 om 5 minuter. Ekipage nummer 10, Marel Rebecca Dahlén, har lämnat banan för att korrigera utrustningen. Startbilen rullar om 3 minuter. Och då har de här ur svängen cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått. Det börjar med galopp för 1 Nebbenes Solan. Loppets favorit som galopperar fortfarande. Vi hade även kortare markförlust 10 Marelda. Liksom för 5 Berga Moa. In i den första svängen så är det körning om täten. Vi har 7 Klack Ibra. Utmanas av 4, utmanar 4 Skejelotta. Ur första svängen nummer 7 Klack Ibra. Tar över täten följt av 4 Skejelotta. Fram som etta i andra spår. 6 Klack Loke. 3GG Miljonär har vi det bakom nu. Når 500 meter, gör det på kilometertiden 27,0. Trea på innerspår, nummer 2 Robelix. 4 på innen, 12 Reime Bläsa. Nummer 8 Gangsi är det som följer som trea i andra spår. Efter den här klungan så är det en lucka till nummer 10 Marelda och till nummer 5 Berga Moa. 7 Klack Ibram leder här ur svängen med 4 Skejelotta i rygg. Först i andra spår, 6 Klack Loke. Vi har 3GG Miljonär placerad som 2 i andra spår, följt av nummer 8 Gangsi. Så har man då kommit upp till 1000 meter. Varvet på en 30,5. Varvet återstår med nummer 7 Klack Ibra där framme i täten. Snett på yttern, 6 Klack Loke. I rygg på ledaren hela tiden nummer 4 Skejelotta. Det bakom avvaktas som 2 ytter, 3GG Miljonär. 3 på innen 2 Robelix. 4 på innerspår, 10 Marelda. Längre ner i andra spår, 8 Gangsi. Följt av 12 Reime Bläsa, 5 Berga Moa. Det är när vi har de här ute på den sista bort till långsidan med 700 meter hem. Där framme nummer 7 Klack Ibra som leder. 4 Skejelotta är det som skuggar i rygg. Provar i tredje gör 3GG Miljonär.
Trea på innerspår, nummer 2, Robelix. Men det är nummer 7, Klack Ibra, som leder. Har nu 4, Skejelotta. På utsidan när vi ska in i den sista svängen. Följde är de av 2, Robelix. Nummer 4, Skejelotta, är det som har ett litet övertag. På nummer 7, Klack Ibra, med bakom som tredje, nummer 2, Robelix. Kommer här i utgången utav den sista svängen. Med ett klart grepp om det här, nummer 4, Skejelotta. Provar, gör 2, Robelix. 4, Skejelotta med grepp här med 100 kvar. 7, Klack Ibra, 2, Robelix har vi det bakom. 2, Robelix som närmar sig ordentligt här i slutskedet. Kommer här den sista biten in mot mål och det är 4 eller 2 och det är 2 även några till.